Då är det punkt.se nu i Sundsvall Slalomback och serveringen och prata med gibbarna Grint Grim och Måns Berts. Du, berätta Måns, hur går det idag? Har du gjort ett drick? Nej, jo, det har jag fan gjort. 720? Ja. 540? Ja. Bra. Grint och Grim då? Vad jag har gjort? Ja. Nej, jag har gjort några kangaroo flips. Åh, oh, femma mannen! Du har en ny kille här i gruppen som heter vadå? Det är Filip han. Ja, har du gjort en trick idag? Nej. Ingen alls? Ja, en trea. En trea. Random då? Ja. Har du hoppat i skit i hoppet? Ja, eller inte idag. Nej, vi tar det sen då. Jonte, nu är dagens före. 70-30, vad är det här? Nu är dagens före. Backens före. Alltså före till backen. Underlaget. Ja. Han är lite retard den här killen. Ja, vi går vidare. Är du bra här då? Bra. Bra. Bra boll. Bra gubben. Extra billigt en tia. Bra, hej då. Hej då. House producent, DJ. House cool. Ja, utav rang. Vem är med som åker först? Kungen av house. Måns Berts. Ja, men Måns Berts. Okej, vi säger så här. För att folk som, om det är någon som inte känner till det, för att förstå vidden utav dina spelningar. Vad är det största som du har haft? Snyggt. Lite mer än vad jag har haft på mina gig, men jag fattar grejen. Jon Döden. Ja. Men vad? Snyggt. Ja, nu känner jag att jag tappar allt. Så blygsam är du inte för att du har önskat din egen låt. Fadik. Det är 180. Om man kan önska sin egen låt, eller om man kan plugga sin egen låt. Random. Men har du valt snyggt. En låt? Ska jag bara önska någon helt annan låt? Mm. Så tänkte jag nej. Grynt Grim. Enkel trea. Grynt Grim. Liksom titta själv lite och se vad man tänker om hela det här med barnhandel liksom. Och Oliver Helmens Harry. 360. Det är lite så av julstämning. Snyggt. Dörrklass. Dörrklass. Hoppas att det räcker till... Johan Näslund, slalomåkaren. Det är klart att det räcker ju till massor med grejer. Det räcker för att en familj ska få äta ganska länge. Snyggt. Har du ramlat? Nej, det händer inte! Har du ramlat? Det händer inte! Varför ramlar du då? Checka bussen! Varför ramlar du? Nej. Varför ramlar du? Småjipparna, vet du. Och Gunnar Smed. The Legend. Är det Gunnar Smed? Nej, knäpp inget på en gammal gubbe. Det får du med på dörra.se. Välkommen! Hej!